It's not easy to pull off games of this scale and this quality every single year for our fans. Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till vloggen idag. Jyrgas heter jag. Det här kommer bli en kort vlogg och ursäkta att den är så sen för att jag har haft extremt ont i magen idag. Jag har inte gjort nummer 2 på 3 dagar. Vilket kan tyckas lite för dig, men med tanke på mig som poopar 2 gånger per dag så är det, ja, skitsamma. Jag kände att jag var tvungen att lägga upp den här vloggen ändå för att det har varit multiplayer revealed event, eller vad det heter, på Call of Duty. Det var ju stort över E3 där och stort att nu ska Call of Duty få ny motor. Nu ska det bli snyggare, det ska bli bättre, det ska bli coolare, det ska bli ballare. Jag pratar för min egen skull nu, det här är mina egna tankar. Naturligtvis så får du, och det vore ju konstigt om inte du har en egen åsikt och tycker vad du vill om det. Vad presenterades då under dagens multiplayer reveal? Det presenterades en sjuk massa vapen, det presenterades en sjuk massa customizations, och du kan faktiskt spela som tjej nu också. Woo! Also play as a female soldier. Det presenterades även sjukt många nya spelsätt, det presenterades sjukt många nya klanfunktioner. Och klanfunktioner har jag verkligen eftersökt i spel. Det enda spelet, eller jag ska inte säga det enda spelet, men det spelet som jag har spelat i alla fall på konsol hittills som har varit bäst inriktat på klaner, det är faktiskt Killzone 2. För de hade sjukt mycket klanfunktioner och hemsidan var också byggd som för att kunna försörja sin klan på ett bra och riktigt sätt och kunna lägga upp strategier och så. Och ju fler spel, FPS-spel som följer den inriktningen och kör mer på klan, tycker jag är bra, för att jag tycker att det ska vara klanarbete. Man ska samarbeta för att det ska funka. Vad jag däremot känner, och det här gör faktiskt ont i mitt hjärta, för COD var i stort sett det första FPS-spelet som jag körde ordentligt och verkligen har lagt ner sjukt mycket tid på. Och det är Call of Duty, som sagt, för PlayStation 3. Det är nog faktiskt det spelet som jag har spelat mest av alla spel som jag har spelat. Och jag har spelat mycket spel. Och jag har spelat spel mycket. Men Call of Duty är det jag lagt ner mest tid på. Så därför så smärtar det mitt hjärta när jag säger att vi fick bara en till sminkning. Jag trodde att de skulle göra en total plastikoperation, men det känns bara så att de klistrar på mer ändå. Alltså, jag hoppas verkligen att grejerna som har failat i de andra Call of Duty-spelen, att de har fixat det. Tyvärr så måste jag säga att jag tycker det blir bara mer och mer och mer grejer. Fine, de har tagit bort Death Streets, tack gode gud. Jag kommer köpa det såklart. Dummare än så är jag inte. Eller dum som jag är, så kommer jag köpa det ändå. Men jag tror inte jag kommer spela det så mycket. Jag hoppas att jag kommer spela det mycket, för att, som sagt, jag älskar Call of Duty. Men det känns som att det är en tid som är förbi i mitt liv. Det känns för snabbt. Jag känner mig för gammal för det. Det känns inte rätt, helt enkelt. Jag vet inte. Det är tråkigt, för det är ett sjukt bra spel, det måste man ju säga. Det säljer ju för miljoners miljoner, och det är miljoners miljoner som spelar det, så att, jag menar, man kan inte säga att det är ett dåligt spel, kan man inte göra. Visst, det är ett mainstream-spel, och alla tycker inte om mainstream-spel, men, ja. Tjena, Klenisen här, och idag tänkte jag faktiskt göra en setup-video för 100 subscribers, för idag fick jag hela 400 subscribers, och idag så fick jag 700 subscribers, 3000 subscribers! Jag får ta med fan 4000 fucking prenumeranter ute på min kanal. 7000 prenumeranter. Visst ni, idag fick jag 10000 prenumeranter, och wow, det är fan sjukt. Mitt namn är Klenisen, 1337, Norrlands stolt heter. Glöm inte att prenumerera på Jyrgas, annars sitter vi inte för halsen nätten.